Ja, isande kallt på Motalistadion, men spelet värmde väl, måste man väl säga. Lukas Blom som går in som back i IFK. Ni slår Mosserud med 9-3 här. Vad tycker du om matchen? Ja, absolut. Vi spelar stundtals väldigt bra. Vi håller koll på bollen och spelar till varandra. Vi slår inte bort så många bollar som är ett lätt mot ett lag som backar hem. Vi tränar ett mycket bollar i mitten på deras planhalva också. Det är kul att se att vi kan ta fram ett sånt spel. Även på sån här is. Ja, hur snackade ni innan? Hur skulle ni visste ju om att de skulle stå med hela laget på egen plan allvar så där. Ja, vi visste ju det som du säger, att det var med att vi skulle försöka få deras få lite gungen så vi kunde komma runt på sidorna. Framförallt det märkte vi efter första halvlek att det blev luckor där så vi kunde gå igenom och det resulterade ganska mycket hörnor och mycket bolllägen, så vi var förberedda. Vi trodde att han skulle stå lite längre ner till och med än vad han gjorde. Men det var din första match från start då. Var det hemma match från start? Varför borta har du börjat från start någon match? Nej, inte alls. Det var mest på försäsongen. Ja, just det. Hur kändes det då? Var det... Ja, det var inspirerande. Det var kul som fasen att få gå in och spela back från start. Men sen, det var ju lite trevande i början, men sen kom man in i det allt eftersom. Så det var kul att ha gjort. Men du har gjort ditt första... mål, allsvenska mål för IFK. Nej. Du hade några hörnchanser nu. Ja, det har inte funkat särskilt bra hittills, men det släpper vi så småningom. Ja, och nu bandyns stora fest väntar härnäst nu. Vad kan man förvänta sig av det? Annan dagen hemma mot Åtvidaberg. Det är mycket folk och så. Vi kommer ju bjuda på ett fantastiskt roligt spel mot Åtvidaberg som är en konkurrent här i närheten, och förhoppningsvis så blir det ganska mycket folk så att kan bjuda upp till spel, så det ska bli riktigt kul. Vad betyder det för dig om du får minnas din egen uppväxt annandagsbandy? Vad är det för dig? Har ni... Ja, det har alltid varit någonting man har varit och kollat på. Sen förra året var det första gången jag spelade ett annandagsdäb, och det är en helt annan stämning än vad det brukar vara på matcherna, så det, ja. Det är lite årets höjdpunkt förutom slutspelet då, så det ska bli riktigt kul. Ja, och nu tror du ni kan haka på, man förväntar sig att ni vinner kanske mot Båtvidaberg och Otterbäcken. Och sådär, tror du ni kan åka på topplagen igen och komma lite närmare? Ja, absolut. Det handlar mycket om självförtroende och få igång spelet. Och vi var nere i en liten svacka där ett tag, men jag tror att får vi börja igång självförtroendet så att vi vågar spela, så det bevisade vi inte minst mot Gais att vi har där uppe att göra. Så det, ja, ja. Det tror jag absolut vi kan göra. Ja, bra. Tack så mycket. Tack.